Kammaren övergår nu till att debattera justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, svar på interpellation 164 av Sofia Westergren, Moderaterna, angående djur i konsumentköplagen. Ordet går först till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Sofia Westergren har frågat mig om jag har för avsikt att se över frågan om lämpligheten i och konsekvenserna av att konsumentköplagen ska omfatta köp av levande djur, särskilt sett i ljuset av att hästar och djur kan ta skada under rättsprocesser och att det hämmar handel med hästar. Konsumentköplagen tillämpas när en näringsidkare säljer varor till en konsument. Lagen gäller vid köp av levande djur, och så var det även i den gamla konsumentköplagen som kom till i början på 70-talet. De senaste åren har det pågått ett arbete inom EU med att modernisera regelverket på konsumenträttens område. Arbetet resulterade förra året i två nya EU-direktiv. Sverige tog tidigt i förhandlingarna upp att frågan om köp av levande djur var något som borde uppmärksammas. Sverige fick i de fortsatta diskussionerna sedan gehör för vår syn att de medlemsstater som vill ska få bestämma att de medlemsstater som vill ska få bestämma att andra regler helt eller delvis ska tillämpas vid djurköp. Sofia Westergrens påstående om att regeringen inte skulle ha agerat i enlighet med riksdagens tillkännagivande är därför felaktigt. Sverige tog inte bara upp frågan i rådsarbetsgruppen, utan vi hade också framgång i förhandlingarna. Det är viktigt att vi har ändamålsenliga konsumentköpsregler i Sverige. Konsumenter ska ha ett starkt skydd, men det måste också råda en god balans mellan konsumenters och näringsidkars intressen. Jag tycker att det är viktigt att regelverket ger goda förutsättningar att bedriva handel med hästar, hundar och andra djur i Sverige. Men utmaningen är att det inte finns något enkelt sätt att lösa det som vissa näringsidkare upplever som problem vid försäljning av djur, utan att samtidigt försämra konsumentskyddet. Även riksdagen synes ha insikt i komplexiteten i denna fråga. Uppmaningen till regeringen har varit att initiera överväganden om reglerna är ändamålsenligt utformade. Riksdagen har inte, som Sofia Westergren gör gällande, beslutet att djur ska undantas från konsumentköpreglerna. Utredningen om de nya konsumentköpsreglerna presenterade i början av hösten förslag på hur EU-direktiven ska genomföras i Sverige. En helt ny konsumentskyddslag föreslås. Utredningen föreslår vidare vissa särregler när det gäller köp av levande djur i syfte att uppnå en lämpliga avvägning mellan de olika intressena på området. Remisstiden gick ut för några veckor sedan, och förslagen bereds nu vidare i regeringskansliet. Frågan är viktiga, och regeringen avser att återkomma när beredningen är färdig. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Det går ordet till interpellanten Sofia Westergren, Moderaterna. Varsågod. Ja. Fru talman, konsumentköplagen fungerar i vissa avseenden dåligt för handeln med dyrare djur som hästar, hundar och katter. Jag har för avsikt här att prata mer om hästhandeln. Konsumentköplagen är till för att stärka konsumenten i affären med näringsidkare och fungerar väl när det gäller varor som till exempel vitvaror och andra tekniska produkter, där det är tydligt att näringsidkaren besitter större kunskap än privatpersonen som sällan gör dessa köp. Skulle inte kylskåpet fungera efter installationen, eller skulle sedan efter 2 år visa sig vara fabrikationsfel, så går det att laga, eller kanske säljaren kan leverera ett nytt kylskåp. Men observera att konsumentköplagen inte gäller om den aktuella varan inte sköts eller hanteras korrekt i enlighet med gällande instruktionsbok. När det gäller en häst så är inte förhållandet vare sig lika givet eller enkelt. Hästar säljs ofta av en liten uppfödare som säljer någon enstaka häst per år, och det går inte att lämna en garanti på något som i så hög grad påverkas av den nya ägaren. Många hästar förstörs av entusiastiska men okunniga ägare, och sedan står säljaren där med en trasig häst och en köpare som kräver pengarna tillbaka, en situation som är orimlig. En häst som inte fungerar hos köparen kan vid återlämnande till säljaren börja fungera igen, på grund av att den nya ägaren inte haft tillräcklig kompetens. Men lika ofta är hästen sönderriden, vanskött och förstörd. En häst är beroende av så många delar i sin skötsel för att fungera. Pusslet med utevistelse, träning, foder, hovslaga och inte minst ägaren ska fungera för att en häst ska må bra och prestera det som är tänkt. En misskött häst ska lika lite som ett misskött kylskåp omfattas av konsumentköplagen. Konsumentköplagen är också processdrivande, och tyvärr är det djuren som ofta hamnar i kläm under den tid processen pågår. Hästen får inte den träning och omvårdnad som djuret behöver för sitt välbefinnande. Och särregleringen som utredaren föreslår är inte tillräcklig.
tolkning görs att särreglerna inte skulle minska processerna varken i antal eller tid. Nu när EU ger Sverige möjligheten att flytta levande djur bort från konsumentköplagen och kan placeras i köplagen till exempel. Framförallt är det bättre för djuren men också för de inblandade parterna, säljaren och köparen, där större tydlighet behöver gälla. Fru talman, med anledning av detta frågar jag ministern om han håller med om att djuren påverkas negativt när de blir inblandade i en rättsprocess och står utan formell ägare samt skötsel och vård under så lång tid som rättsprocesserna brukar pågå. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Först då i formfrågan så vill jag bara upprepa det att regeringen agerade alltså i förhandlingarna i EU och vi fick till stånd den här möjligheten för medlemsstater att ha särregler. Det hade ju faktiskt inte blivit så om inte Sverige hade drivit frågan och vi sen tog upp den med stöd av riksdagen. Men i sak så handlar det här naturligtvis om en avvägning mellan köparens och säljarens rättigheter. Köplagen gäller ju handel mellan näringsidkare och gäller också handel mellan privatpersoner. Medan konsumentköplagen gäller handel mellan en näringsidkare och en konsument. Och därför är konsumentskyddet högre, det är större i konsumentköplagen än i köplagen förstås. Eller skyddet för köparen är större. Då är saken då den att om handel med hästar då skulle gå under köplagen istället, då blir det ju de facto ett försvagat konsumentskydd. Det är risken för att en hästköpare så att säga blir lurad ökar. Och det tror jag kanske att vi kan vara överens om, att skyddet som sådant blir svagare för konsumenten. Och det där kan man fundera på vilken väg man ska gå. Jag har själv en dotter som rider. Vi äger inga hästar. Men om vi skulle köpa en, jag hoppas att min dotter inte lyssnar på det här nu, kanske kan väcka vissa förväntningar, om vi skulle köpa en häst och den hästen sen skulle visa sig vara sjuk, kanske i ryggen så att man inte kan rida på den, då kommer jag att känna mig lurad, särskilt om jag tror att säljaren visste om det här från början så att säga när jag köpte hästen. Och då måste jag ha rätt att få möjlighet att få rätt mot säljaren i det här avseendet. Det här är helt hypotetiskt förstås, jag har inga planer på att köpa häst. Men där har vi i alla fall, då behövs den här balansen mellan köparens och säljarens rättighet. Nu har utredaren då föreslagit den här kompromissen, för utredaren ser ju den här frågeställningen, ser ju att det är ett specialfall. Och då föreslår utredaren dels en form av undersökningsplikt för dyrare köp, alltså när det handlar om djur som kommer att kosta lite drygt över ungefär vid 5 000 kronor kommer den gränsen att gå då, som förslaget är. En undersökningsplikt där köparen då ska undersöka djuret, och om man inte gör det då kommer man hamna i en svagare ställning i en senare process. Och sen föreslår också utredaren möjlighet att avtala bort den omvända bevisbörda som finns under de första 6 månaderna. För det är ju så lagstiftningen är konstruerad att under de första 6 månaderna så är det säljaren som måste, för det första måste konsumenten visa att det finns ett fel, och sen, men därefter så är det säljaren som måste visa att det här felet inte var ursprungligt. Det är det som kallas för den omvända bevisbördan för ursprungligt fel. Och den regeln föreslår då utredaren ska kunna avtalas bort enligt det här utredningsförslaget. Som sagt, regeringen har inte satt ner foten i den här frågan. En remisstid har precis gått ut, vi har inte tagit ställning. Men jag vill ändå påtala att jag förstår att handel med djur är speciell. Men jag menar också att det måste finnas ett konsumentskydd och en bra balans också fortsättningsvis mellan köpare och säljare. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Sofia Westergren, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, om det nu skulle visa sig att ministern hade köpt en ponny till sitt barn och den har ont i ryggen, så kan det då röra sig om en åkomma som är kissing spines, alltså att koterna kommer nära varandra. Och det kan hända ofta vid ryttarbyten som detta dyker upp. Men då ska jag i alla fall trösta ministern med att med träning och rätt hantering av hästen så är det väldigt många världskuppshästar som har visat sig ha just kissing spines, om vi nu ska ta det som ett exempel med hur viktig hanteringen är av dessa otroligt ömtåliga djur.
Och det som är den springande punkten här, det är att näringsidkaren har kanske inte alltid den ställningen som och hade inte heller haft någon möjlighet att veta om vi nu tar den här dolda felet som Kissing Spines nu är, just specifikt en häst som då har lite ont i ryggen. Alltså säljaren har ingen möjlighet att veta om att hästen då är befäst med ett röntgenfynd som Kissing Spines som då skulle kunna leda till ont i ryggen. Utan samma häst kan alltså gå i världskuppen, men om ponnyn stannar för en köpare som har köpt ponnyn till sitt barn och hästen bara stannar på tävling och åker runt till några veterinären, får den konstaterad att hästen har röntgenfynd, Kissing Spines, har rätt att lämna tillbaka det, ponnyn, hästen eller vad det nu rör sig om. Det kan då kanske röra sig om en summa på över 100 000 kronor. Och tidigare hade man då även behövt betala rätt mycket omkostnader för ponnyn, hästen. Och det kan också överstiga med 100 000 kronorna. Och man får liksom en faktura på kanske en 500 000 och däröver i de här. Så att det är mycket stora pengar som drabbar väldigt små handlare. Alltså det påverkar hela familjen, den här ekonomin. Dessutom kan man då få tillbaka hästen. Man behöver då utbilda den, få upp självförtroende ut på tävling innan den är säljbar igen. Och den processen kan ta runt ett år. Kan gå fortare, det kan ta ännu längre tid. Om man har någonting helt annat att sälja. Så med anledning av ovan nu så vill jag fråga ministern om han kan se att levande djur ändå behöver lyftas ur konsumentköplagen och kan läggas i en lag, till exempel som köplagen. För att ministern skulle kunna se att den lilla uppfödaren som då hamnar under konsumentköplagen egentligen inte har den ställningen som en fabrikant som gör ett kylskåp etc. till exempel. För att det är just djuren som får betala det största priset. Och nu är vi under på 2020-talet. Och vi kan ju värna djurens rätt mer än kanske när konsumentköplagen startade och kom till. Alltså. Och kan ministern också se att det finns en risk att konsumentköplagen hämmar den svenska försäljningen utav hästar när rättsförhållandet ser ut som det de facto gör? Tackar. Tack för det. Och då går ordet till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag, som sagt, regeringen har inte satt ner foten än. Vi kommer att göra det under våren, utan vi bereder ju det här betänkandet nu. Remisstiden har då precis gått ut. Jag är väl medveten om just Kissing Spines, så vet jag vad det är och hur det fungerar. Och det vet jag också att i efterhand kan vara svårt att veta exakt när det uppkom. Samtidigt så är vi ju angelägen om det skulle vara så att säljaren vet om det här när säljaren säljer hästen. Då kommer ju en konsument känna sig lurad helt enkelt. Och då måste det finnas möjlighet att få rätt i den situationen. Men jag är väl medveten om att just köp och försäljning av djur, dyra djur, att det är ett specialfall. Och det är också därför som den här kompromissförslaget finns i utredningen. Som då innebär att för dyrare köp, alltså över en tiondel av basbeloppet, och då landar vi på ungefär 5 000 kronor. När det är dyrare köp, ja, då ska det finnas en form av undersökningsplikt så att köparen ska låta göra en undersökning. Och gör man inte, för att bland annat kunna upptäcka den här typen av fel, och gör man då inte den av olika skäl, ja, då kommer köparen också i en sämre sits inför en framtida process. Och då får man så att säga lite grann stå sitt kast om man inte har gjort det. Då hamnar man i en sämre sits. Så jag tycker det där är en ganska rimlig konstruktion ändå. Utan att sätta ner foten definitivt så tycker jag ändå att det är en ganska rimlig konstruktion. Det är samma sak när man köper ett hus. En klok husköpare ser ju till att besiktiga sitt hus. Det som man tänker köpa innan. Så att man vet om det finns några fel och hur det då i så fall ser ut. Där finns också förslaget om att kunna helt avtala bort den omvända bevisbördan vid de här köpen. Det ligger också i utredningens förslag. Så att jag kan inte säga väldigt mycket mer om det här just nu, utan beredningen fortsätter och vi ser hur då utredningsförslaget ser ut, och det ska spännande att se hur remissinstanserna tar emot det. Men här finns alltså ett förslag som
som då gör att man särbehandlar den här typen av köp helt enkelt. Tack för talman. Tack, och då ett avslutande inlägg från interpellanten Sofia Westergren, Moderaterna, varsågod. Ja. Tack fru talman. Då passar jag på här att skicka med ministern lite glada hejarop egentligen in i arbetet, att man behöver se till djurens rätt och risk för att ligga i en sån här processdrivande konsumentköplag. Jag har sett för många hästar och ponnyer som far illa. Alltså jag har sett för många ponnyer särskilt som åker ut och tävlar många, många helger i månader. Nu har Svenska Ridsportförbund tagit tag i den biten. Man får inte lov att tävla så många klasser längre som det var under min tid när jag var ung och var ute på tävlingsbanan. Så att mycket, mycket arbete har gjorts för djurets bästa. Och det tänker jag också att nu vet vi att konsumentköplagen kom till i början på 70-talet. Nu är vi 2020-talet. Vi måste se till djurens välbefinnande och här ser jag hästens välbefinnande. Alltså det är helt orimligt det som nu sker i svensk lagstiftning. Jag har inte haft den möjligheten förut att lyfta ut djuren, levande djuren ur konsumentköplagen. Men den möjligheten har vi nu och vi kan också se att det som de här särregleringarna, de här undantagen som utredningen då föreslår, det är inte att gå tillräckligt långt för att värna om djurens bästa. Sen är det mycket bra som de har kommit fram till att begränsa omvänd bevisbörda och allting det. Absolut cred för detta. Men vi behöver göra något mer för att stå upp för djuren och stå upp för hästen. Tackar så mycket. Tack för det. Och ett avslutande inlägg också då till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack. Nej, som sagt, fru talman, det är som jag varit inne på att det här handlar om en balans mellan köparens och säljarens rättigheter. Och jag vill också då bara säga att jag tycker att också köparen, att det måste finnas ett rimligt skydd för köparen. Och köparen är ju ofta inte näringsidkare själv, utan det kan vara en person som helt enkelt köper en häst till sina barn för att rida på. Och så visar det sig i efterhand att nej, den här hästen fungerar inte som ridhäst helt enkelt. Och har säljaren vetat om det där innan, ja, då måste man kunna utöva en rättighet då, helt enkelt, att låta så att köpet kan gå tillbaka eller att man kan bli ersatt på något sätt. Och det är väl precis den där balansen som vi måste ha. Men, och här finns det då som sagt en särreglering för de här dyrare köpen på bordet som föreslagen med undersökningsplikt och med möjlighet att avtala bort den omvända bevisbördan. Och vi fortsätter att bereda det här i Regeringskansliet och vi återkommer till riksdagen under våren. Här behöver vi gå fram med förslag nu under våren för att direktivet ska börja gälla 1 juli nästa år. Så att det är en frågeställning som vi måste ta ställning till då helt enkelt. Men vi återkommer när vi har kunnat analysera remissvaren och se var vi ska landa någonstans. Men jag tycker det är ett rimlig avvägning som har gjorts i utredningen. Men vi har inte definitivt satt ner foten där. Tack för talman. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 164 av Sofia Westergren, Moderaterna, djur i konsumentköplagen är därmed avslutad.